Hur många län hade år 2014 fler fall av kikhosta per 1000 invånare än Sverige totalt? Så då tittar jag på 2014. Totalt så hade vi 703 och det var 7,21 per 100 000. Så jag ska se vem som hade större än 7,21. Och då kan vi se här då, där, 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 och så sen ska vi inte glömma den där uppe. Den är större, 7,21, den är större, 7,21, 7,21, och där. Och så räknar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken. Och 10 stycken, det ger ju alternativ C här.